Välkomna till en ny video här på Fredriks kanal. Och i denna video så ska jag göra en liten musikvideo. Det är inte så himla stort, men jag kommer att sätta på en musik. Men först ska jag bara berätta vad jag gjort under de här 2 månaderna jag har varit borta. Och jag har bara känt inte orken för att göra YouTube. Vad sa jag? YouTube. Nej, men alltså att jag inte har haft orken och andra saker. Vi ska bara vänta. Så nu kör vi. Nu kör vi. We don't have to worry about nothing. Cause we got the fire and we burning one hell of a something. They're gonna see us from outer space, light it up. Like we're the stars of the human race. When the light is turning down, they don't know what they heard. Strike the marsh, play it loud, giving love. Hej då!